Hej på er och välkomna till en sminkvideo. Det här var så länge sedan som jag gjorde en video där jag provade nya produkter. Och ett märke som jag har följt väldigt länge, det är ju Kaja Cosmetics, Biancas märke. Och där har jag gjort några videos när jag har provat några produkter. Men har det varit en produkt som jag inte så har varit jättesugen på, så jag har inte köpt den. Och då har inte jag gjort en video. Men nu, det här släppet som de släppte nu i för typ en vecka sedan med deras BB Sticks och Setting Powder, så blev jag faktiskt väldigt intresserad av att vilja prova. Så då tänkte jag absolut att vi gör det tillsammans i en video. Så för BB Sticksen så köpte jag två stycken olika färger. En som är lik min hudton och en som är mörkare för att alltså kunna göra lite contour och så. För jag gillar att göra kräm contour. Så nu ska vi se, jag köpte då 30W och 50W. Här har vi 30W och alltså om man kollar på liksom min arm så ser ni ju att, ja, det blir nog bra. Mina händer är inte busade och jag har inget i ansiktet som är bus, så det... Men jag tror att den färgen blir bra generellt. Sen så har vi då 50W som är en mörkare, varm färg. Och här har vi den. Så jag tror faktiskt att det här kommer bli bra. Jag gillar ju lite varmare toner när det kommer till contour och så. Och de brukar alltid lansera borstar. Och jag brukar inte tycka att det är jättenödvändigt att köpa alla borstar. För att jag tänker ju att generellt alla ens borstar borde ju funka som man har redan. Så att man inte behöver köpa en ny specifik borste för, ja men, puder och så här. För alla borstar borde ju funka egentligen, kan man tycka. Men den här köpte jag, F14. För att jag har ingen sån här. Det är då en buffing borste helt enkelt. Så den kommer jag använda till BB Sticksen och sen kommer jag även använda en beauty blender. Så det kommer nog bli bra. Och sen deras setting powders är jag ju supernyfiken på. Riktigt nyfiken. Och jag köpte i Honey Matte och Honey Glow. Jag älskar förpackningarna, alltså jättefina. Here we have it. Så det här är bara helt enkelt ett matt puder. Inget mer avancerat än så. Sen så har vi ju de här glow-puderna som jag är lite konfunderad över hur det här ska gå till. För att jag har ju sedan tidigare olika typer av puder som har lite... Inte att det här... Att det blir matt. Men det är inte heller liksom... Glittrigt, skimrigt liksom. Att det blir den typen av glow. Utan det bara... Sätter fast inte mattar ner. Den här... Kajas är jag lite fundersam över, för att jag kunde inte låta bli att titta lite på den här när den kom i posten. Och faktumet är ju att den här formulan är ju skimrig och glittrig. Och jag vet inte hur det är tänkt, för det vill jag ju inte ha i hela ansiktet. Alltså det här ser ju ut som en highlight för mig. Jag vet inte om ni ser, men alltså, ser ni? Vi får se hur det här blir. Jag kanske glittrar över hela ansiktet. Eller så kommer det vara hur mycket glow som helst. För att för mig är det liksom så här. Det är skillnad på glow och skimmer. Det är... Ja. Nej, vi får helt enkelt ta och testa så får vi se hur det blir helt enkelt. Jag kan inte hålla på och snacka här. Vi sätter väl igång med det här. Jag kommer då börja med 30W. Och jag tänker väl att... Ja, det är väl bara att lägga ut lite prickar och sen blanda ut. Kan man ju tycka. Oh, okej. Okay. Det flög av lite grann på den. Okej. Okay. Jag är positivt överraskad när jag lägger ut den här. Eller applicerar. För att jag har ju varit otroligt skeptisk till det här med stick foundations. För jag tänker att det kommer inte gå att blanda ut. Men oj vad krämigt det är nu när jag applicerar här. Vi tar buffingborsten. Och i och med att det här är ett BB-stick så är den ju inte fulltäckande. För att BB-creams och sånt är ju inte det. Så att det är liksom inte en foundation. Och jag gillar ju inte fulltäckning just nu så att... Den blandades ut skitenkelt. Oj, kolla vilket glow. Härligt, det gillar vi. Och jag ska se om det går att bygga upp den här. För att jag vill ha lite mer.
Wow. Hjälp. Alltså det ser liksom inte ut som att jag har något på huden. Den jämnade ut hudtonen, tog bort rödheter. Men just det är liksom inte en foundation, det är en babystick. Och jag tycker absolut att den... Alltså kolla, ser ni det här glowet? Jag ska zooma in ännu mer. Så kan ni se här hur den ser ut. Och jag tycker att den lägger sig jättefint verkligen. Wow. Oj vad kul. Jag tänker att jag låter det vara så här just nu. Jag kanske kommer gå tillbaka lite med den här. Det får vi se. Och i och med att det här är Kaja produkter så ska jag ta deras concealer. För att jag tänker att den borde ju passa väldigt bra till produkterna. Så att med concealern kan jag då gå in och täcka lite mer. För att det är ju det en concealer är till för liksom. Och alltså jag känner inte ens. Alltså jag brukar alltid gå in med först en borste och sen en beauty blender på... foundation och sånt, men jag känner typ inte att jag behövde det här. Alltså, har det hänt någon gång innan? Tror inte det. Concealer på, och alltså, jag var aldrig riktigt helt såld på den här concealern, men jag tyckte att den funkade väldigt mycket bättre till deras BB-stick än när jag haft den med andra av mina produkter. Och så här, man vill ju att concealern ska funka oavsett vilket märke man har på sin foundation. Eller så kan det bero på min hud att den inte funkar just då. Det brukar ju vara så också. Okej, nu ska vi då gå in med den andra BB-sticket i 50W. Och den här är jag så otroligt taggad på. Och då tänker jag att jag börjar applicera lite. Så, jag börjar så här. Okej, den ser lite orange ut här. Okej. Det här blir nog bra faktiskt. Och som ni ser så blandar jag ut uppåt för att få den här snatched face. Alltså det är verkligen superenkelt att blanda ut med den här borsten. Och jag upplever att det funkar bäst liksom när man gör så här, duttar, trycker in det. Kolla! Wow! Okej, alltså jag älskar det här so far. Kolla vilken härlig glow mitt ansikte har. Jag gillar att man kan få det liksom väldigt naturligt, men också att man kan bygga upp det för att få lite mer dramatik i looken, vilket jag kan tycka är kul. De har bra koll på när det kommer till foundations och sånt. Deras liquid foundation, alltså den använder jag ju väldigt ofta. Nu ska vi gå över till deras puder. Och jag kommer då börja med deras Honey Matte. Den här har ju då lite färg i sig, den är inte transparent. Och jag gillar faktiskt mer sådana här puder just nu. Av någon anledning. Så att jag kommer då helt enkelt ta och lägga den matta. Alltså under ögonen här, på T-zonen. Helt enkelt. Och sen ska jag ta Honey Glow på resten av ansiktet. Jag tar min borste som jag brukar använda. Detta är Elf Blush Brush. Den är jättebra till att sätta under ögonen. Jag måste säga att jag tycker att den blurrar huden, vilket jag gillar. Men jag tycker att med concealern här så tycker jag att den gör att concealern typ spricker. Jag tror att det kan vara väldigt svårt att se. Men sen så, ja, det är lite krackligt här liksom. Vilket jag inte brukar ha problem med andra puder när jag lägger under ögonen. Sen kan det bero på att jag inte har lagt setting spray. Och det brukar alltid göra susen. Så vi får återkomma till den punkten. Men annars så tycker jag verkligen att den ja, satte bra, blurrade huden lite grann, vilket är trevligt. Och nu tar vi helt enkelt den här glow. Alltså jag vet inte vad jag känner kring detta. Jag är nervös. Men
Jag hoppas att den funkar. För grejen är att jag ska tipsa om det här pudret. Detta är från Charlotte Tilbury, deras Airbrush Flawless Finish. Och det här pudret ger en typ av lyster. Men det är absolut inget liksom skimmer eller någonting i. Jag tar den här blush brush. Vad har jag för blush brushes? Alltså hallå. Från Real Techniques i alla fall. Okej då. Sanningens ögonblick. Okej, lite glitterkorn, men absolut inte till den grad jag var rädd för. Inte dumt, men fortfarande lite såhär bara, det krävs ju liksom att man får prova det lite under vardagen och liksom se hur det ser ut i dagsljus och sådär. Men jag gillar tanken av detta och jag hoppas verkligen att jag kommer älska detta. Ja, nej, nu ser vi här lite i pannan när jag drog här. Ska vi se om jag kan väl se. Små skimmerkorn så, men absolut inte så farligt. Men som ni ser så har jag ju en fin glow liksom. Och nu har jag liksom setting powder. Och det ger det här glowet. Och det gillar jag verkligen. Och jag har ingen setting spray applicerad. Jag tänker nu helt enkelt att jag tar och gör klart mitt smink. Och återkommer när jag har satt setting spray. Setting spray och sådär. I'm back och jag har gjort klart mitt smink. Och nu ska ni få höra mitt sista slutgiltiga utlåtande. BB6:en älskar. Alltså wow vad fint de lägger sig. Superenkelt att blanda ut. Jag behövde inte ens använda min beauty blender som jag alltid använder annars. Färgerna blandades jättefint tillsammans. Det var lätt att bygga upp. 10 av 10. Jag älskar de här, verkligen. Sen har vi då deras puder. Och nu när jag har satt det med en setting spray så tycker jag att det blev ännu bättre. Jag känner att under ögonen är det inte lika så här torrt och crusty som det var tidigare. Alltså ser ni vilket härligt glow allt blev liksom i ansiktet. Så att jag la ju då som sagt som ni såg matta versionen under ögonen nu i T-zonen. Och det blurrade ut superfint. Älskar alltså. Mina porer syns knappt liksom. Och sen så tog jag ju då den här glow-versionen och la i resterande av ansiktet såhär på kinderna och i pannan och sådär. Och jag kommer inte lägga i pannan nästa gång. Det är verkligen att man ser att det är lite så här glittrigt typ. Men när jag la det här i resterande ansiktet så tycker jag att det blev jättefint. För att här har man ju liksom sin bronzer, rouge som har lite så här skimmer i sig. Och då blir det superfint när man har det här pudret. Så att jag gillar faktiskt den här. Men sen så är min andra puder väldigt svårslagna. De är verkligen my all time faves. Men för att vara första gången jag provar här, väldigt positivt överraskad och sen så vill jag liksom prova det ännu mer framöver. Men helt klart, recommend. Jag vill ha fler sådana här videos när jag provar nya sminkprodukter som släpps från bland annat Kaja. Ta super gärna och gilla videon och kommentera så vet jag det framöver. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!